Två riktigt bra chanser har vi i alla fall sett. Elfsborgs stolpskott och Andreas Anderssons chans där han sköt via Niklassons ben och över. Djurback nu på vänsterkanten för AIK. Patrik Långås Andersson fram till Novakovic som inte får tala bollen, men där är mål. Oerhört vackert anfall av AIK. Det var Tjernström som satte igång det hela och Långås passning direkt till Nebosha. Det var en klassskarvning. Det stod ju faktiskt ut som att Nebosha hade tappat bollen. Det ser vi Rubats inlägg av Långås. Det är som sagt, han tog två-tre tillslag som kanske var lite onödigt. Tog knät och hamnade i en bra position för en vänsterskott. 1-0 är det. Kastning Niklasson. Tjernström. Edman för AIK. Rubart. Så vänder Rubart in i banan, tappar bollen. Berglund mot Lusic. Spelar vidare, säger Johansson. Lagerlöf söker Patrik Långås Andersson, hittar honom också. Men Långås får inte kontroll på bollen, utan Stefan Andreasson kan lugna ner situationen. Så slarvar han. Ger bollen till Novakovic som petar den till Långås, får tillbaka bollen. Kristoffer Arvhage. Åslund blir neddragen. Och en ny frisback i det läget som Nebosha vill ha det. Precis vid straffmålslinjen. Det är Åslund som blir nertacklad. Precis utanför straffområdeslinjen. Och det här är ju som du säger, Bill, ett idealläge för Nebosha Novakovic. Ja, en snabb slagen frisback och då står det 2-1. Och denna gången är Långås, Patrik Långås Andersson som står för 2-1-målet. Ja, det var knappt att han reagerade på det där. Nej, det var oerhört snabb variant. Det är den gamla vanliga diskussionen. Ja, det är många gånger då man tillåter inte en snabb feedback, en andra gången de gör det. Och jag förstår att Elfsborgs spelare menar att de tror att de har fått klartecken att ställa upp en mur. Och innan de kunde göra det, vi ser att det är Daniel Tjernström, tror jag, som... Det går inte på sin håll, utan passningen går bara fram till Patrik Långås Andersson som kan slå in 2-1-målet för AIK. Som en blick från en klar himmel. Ja. Jag undrar om någon var med på det där egentligen faktiskt. För att, bara Långås och Nebosha, och det verkar gott och väl för AIKs del. Det är knappt du och jag. Nej du, det är... Lyfter en lång boll. Och Jesper Bengtsson. Och skott över. Så har vi sånt här inne på plan. Streaking kallas det väl för på... Ja, det gjorde det förr i tiden. Jag kan inte tänka mig det bytnamn. Men det var en bra beskrivning när du sa att vi har sånt här inne på plan. Han spelar inte i vare sig Elfsborg eller AIK. Och han har väl gjort sitt för den här matchen. Han spelar i en klass för sig. Vi ska se om våra producenter av grafiken kan lägga ut namnet på den här spelaren. Ja, det är väl inte så roligt för AIK när man springer in på det sättet, och dessutom hade han ju en AIK-t-shirt på sig. Ska ta bollen före. Då har ju alltså AIK två liknande speltyper, både på vänster och höger kant, Isisak och Rubart. Det är två spelare som gärna vill utmana. Ingen offside när Rubart kommer igenom. Nu kan han göra sitt första mål för AIK. Det gör han! Jag tror att det är inhoppen Fredrik Molin som upphäver offside, och det är en iskallt avslutning för Mats Rubart. Han har inte varit lika bra idag som han har varit tidigare, men gör man 3-1 målet, eller gör man mål, då tar det ut allt misslyckande i dessförinnan.
Patrik Långås såg en högre utsida och för den position eller vinkeln såg vi absolut inte om det var offside eller inte, men det var en kall avslut. Mycket kall avslutning eftersom Anders Boksjö är långt ute och skär avslut.